Tjabba, tjena. Ska bara kolla lite kameran på. Yes, it is. Ja, det var en tjej som inte kunde uttala mitt YouTube-namn. Och då får jag säga det en gång för alla. och det är Miss Lisbeth. Så ja, nu vet du hur man uttalar det. Då är det Miss Lisbeth. Ja, men det är typ det är en snabb video bara för det. Men det var en tjej som undrade. Så... ja, men alltså det var hur man uttalar mitt YouTube-namn. Då är det Miss Lisbeth. Kom ihåg det, alla där ute. Tjingling!